Här står jag med Christer Eriksson från Sala, ombud från Västmanland. Vad är ditt starkaste intryck från stämman? Ja, det är ju alltså, naturligtvis så är det ju valet utav ny partiledare. Det slår ju an tonen i hela partiet just nu, och den goda stämning och den uppbackning som Annie har fått här, och samtidigt de ovationer och de avtackningar som har varit för Maud har ju varit väldigt kraftfulla och ger ett stort intryck. Alltså det har ju berört oss alla in i hjärtat. Det har det verkligen gjort. Så är det. Mm. Om vi tittar för Västmanlands del och för din egen del. Jag vet att du har funnits med i en del kommittéer. Vilka kommittéer har du, eller vilken kommitté har du suttit i? Jag var ju med i kommittén då om jord, jakt, rovdjur och äganderättsfrågor. Och vi har ju i den kommittén jobbat väldigt intensivt. Vi har haft fyra sammankomster. Vi har haft båda berörda ministrarna, då Eskil och Andreas, med vid flera tillfällen. Jag har själv suttit i diskussioner med både Andreas och Eskil här bakom kulisserna. Och det har varit jätteroligt och givande. Och jag tror vi har fört de här frågorna framåt mycket. För min egen del så hade jag ju då en motion låg här som rörde just rovdjursfrågan. Och den har jag ju verkligen stämman ställt upp på. Så det känner jag mig jättenöjd med. Och likaså så hade jag tilläggsförslag då om en samhällsekonomisk konsekvensanalys då på landsbygden just för rovdjurs påverkan, som även den som stämman biföll då. Sen hade jag ju även en motion då som handlade om allemansrätten, och den har ju också behandlats positivt både utav partistyrelsen och stämman, så att jag ser fram emot att det kommer regelförändringar där. Mm. Så att du känner dig nöjd, man har blivit lyssnad på. Du har haft de här motionerna om rovdjurspolitiken tidigare, jag vet i Kalmar var det inget bra resultat, men du känner dig mer nöjd med Åre? Jo, men jag hade lite bra resultat i Kalmar också, för det var faktiskt jag som gick upp och yrkade på att vi skulle regionalisera skyddsjakten på rovdjur. Och där fick jag ju då ett bifallsyrkande från både Eskil och Andreas, som jag ju tog som ett tecken på att det här var på gång nu. Och det har ju då faktiskt nu på beslutsnivå beslutats att det ska vara så. Problemet just nu är att det fungerar ju inte i verkligheten ut. Att man har ju inte genomfört den här delegationen fullt ut. Men nu har jag förhoppningar om att nu ska det här rulla på igen. Mm. Känner du att du, Christer, att du kan komma hem till dina jaktkompisar och säga att nu står Centerpartiet stadigt i vargfrågan? Ja, jag tycker jag kan göra det. Och det som är väldigt viktigt också, det är att vi har ju fått diskutera det här med Andreas, framförallt just då problemen gentemot EU. För det är ju där problemen ligger, va. Och den manövrering och den balansgång som har varit i de här frågorna nu, för att vi inte ska hamna i ett fullständigt vakuum och helt tappa kontrollen över frågorna i Sverige. Utan ambitionen är ju nu att vi ska ha kontrollen kvar över de här frågorna. Och utifrån det så har ju Andreas och Eskil agerat på det enda sätt som man faktiskt har kunnat göra. Det gäller ju att vi kan förklara det nu på ett bra sätt också hemma. Och argumenten har du fått med dig, argument här som kommer att göra att man förstår vad vi tycker? Ja, det har jag. Och jag hade nog klart för mig tidigare också. För jag vet veckan innan vi åkte hit så var ju Magnus Kindbom då ute, våran hemmakille från Västerås så att säga, som jag är Eskils statssekreterare, och hade ju ett möte med Jägarförbundets medlemmar i Västmanland. Ett jättebra möte där han alltså gjorde den här förklaringen grundligt. Gubbarna sa så här att ja, vi är ju inte nöjda med situationen som vi är, men vi förstår ju problemet, och det här sköter de nog rätt så bra ändå. Det var det spontana reaktionen jag fick där, och det gäller alltså att vi förklarar det här lugnt och sakligt hemma, så ska vi nog komma till någon bättring så småningom. Mm. Ja, stämman är alldeles strax slut och ni är på väg hem. Det är bara slut kvar, eller? Ja, det är bara slut kvar. Jag äter ännu en god lunch här nu, så att. Och evenemanget och arrangemangen har ju varit alldeles utmärkt. Allt ifrån boende och till och med solen skiner ute. Och jag har hunnit med en tur upp på Åreskutan också. Åt lunch där uppe igår. Tyvärr var det dimma där uppe då, så det var armlängds siktlucka ungefär. Men vi satt upp och pratade och såg väl utsikten när vi åkte upp och ner. Men fantastiskt fin plats som jag varit på här med, det tycker jag. Så det har varit genomlyckat alltihopa. Bra. Ja, tack Christer Eriksson. Bra, tack ska du ha. Vi hörs.